2002 på Arosvallen i Västerås, Trelleborg på besök på hösten. Bara 500 personer ser Trelleborg ta ledningen med 1-0 genom Vitaly Gusev, Trelleborgs estländska import som trocklar bollen förbi VSK:s David Wikström. Häng med nu. Det här är kickoff för andra halvlek och titta själva. Thomas Andersson, VSK:s stora skyttekung, tar med sig boll och målvakt i denna aktion. Målvakten skadar sig, bollen i mål. Typiskt Thomas Andersson-mål, urstarkt. Här kommer ett annat jättesnyggt mål. VSK tar ledningen 2-1. Patrik Larsson trycker till från långt utanför straffområdet i det bortre hörnet. Vilket snyggt mål. VSK vinner matchen med